här, så ser jag grafen till funktionen, är lika med f av x. Jag ska bestämma f av 2 med hjälp av grafen. f av 2, det är då funktionens värde när x-värdet är 2. Så jag tittar på x-värdet här, går upp, hittar min rätta linje, går ut, hittar fyran, så f av 2 är lika med 4.